Den där drängen som de hade i Katthult, han tyckte om barn. Särskilt Emil. Emil gjorde hyss och var en illbatting, men det struntade Alfred i. Han tyckte om Emil ändå. Och han hade snickrat en fin träbössa åt honom. Den såg ut precis som en riktig bössa, fast det gick förstås inte att skjuta med den. Men Emil skrek pang pang och sköt i alla fall, så att sparvarna i Katthult inte tordes gå ut på flera dagar. Emil älskade sin bössa och ville ha den hos sig i sängen om nätterna. Jag vill ha min bysse, skrek han på renaste småländska, och han blev inte glad när hans mamma hörde fel och kom springande med hans mysse istället. Jag vill inte ha min mysse, skrek Emil, jag vill ha min bysse. Och då fick han det. Ja, Emil älskade sin bössa och ännu mer älskade han Alfred som hade gjort bössan åt honom. Därför var det inte underligt att Emil grät när Alfred rätt som det var for iväg till Hultsfredsslätt för att exercera beväring. Du vet väl inte vad man gör när man exercerar beväring, men ser du, det kallades så förr i tiden när man lärde sig att bli soldat. Alla drängar i Lönneberga och överallt måste exercera beväring och lära sig att bli soldater. Men tänk att det nödvändigt måste ske just när vi ska köra in höet, sa Emils pappa. Han tyckte inte om att bli av med Alfred mitt i slottern, för då var det bråttom i Katthult. Men det var inte Emils pappa, utan kungen och hans generaler som bestämde när drängarna i Lönneberga skulle fara till Hultsfredsslätt och lära sig att bli soldater. Förresten skulle ju Alfred få komma hem igen när han hade lärt sig färdigt, och det tog inte lång tid. Så egentligen behövde väl Emil inte gråta något vidare, men grät gjorde han, och det gjorde Lina också. För det var inte bara Emil som tyckte om Alfred. Alfred grät inte. Han sa att i Hultsfred där kunde man leva loppan och ha roligt värre. Och när skjutsen for iväg med honom och alla stod där så ledsna och vinkade adjö, då flinade Alfred upp sig och sjöng och tjoade för dem för att de inte skulle sörja mer. Det var den här biten han sjöng. I Eksjöstad på Ränneslätter går en lätt och bra polkett och lika så på Hultsfredsslätter gångar var eviga flicka lätt. Hallidajen, hallidalida, hallidajen, hallidalida. Sedan hörde de inte mer av Alfred, för Lina satt i och tjuta så mycket hon orkade. Och snart försvann vagnen med Alfred borta vid vägkröken. Emils mamma försökte trösta Lina. Var inte ledsen du, Lina, sa hon. Lugna dig till den 8 juli, då är det fest på Hultsfredsslätt och då far vi dit och hälsa på Alfred. Jag vill också fara till Hultsfred och leva loppan och hälsa på Alfred, sa Emil. Jag med, sa lilla Ida. Men Emils mamma skakade på huvudet. Det är inget roligt för små barn på såna där fester, sa hon. De kommer bara bort i folkträngseln. Men jag tycker det är roligt att komma bort i folkträngseln, sa Emil. Men det hjälpte inte. Den 8 juli på morgonen for Emils pappa och Emils mamma och Lina till festen i Hultsfred och lämnade Emil och lilla Ida hemma med Krösa Maja som skulle se efter dem. Krösa Maja var en gammal gumma som brukade komma till Katthult ibland och hjälpa till med lite av varje. Lilla Ida var ett snällt barn. Hon satte sig genast i knät hos Krösa Maja och hade henne att berätta några av sina hemskaste spökhistorier. Och därmed var Ida nöjd och glad. Annat var det med Emil. Han gick ute på stallbacken med bössan i näven, arg så att det fräste om honom. Det här går jag bara inte med på, sa Emil. Jag ska till Hultsfred och leva loppan, jag som andra, och nu är det bestämt. Begriper du det, Jullan? Det sista sa han till deras gamla mär som gick och betade i hagen bakom stallet. De hade en unghäst också i Katthult. Han hette Marcus. Men just nu var Marcus på väg till Hultsfred med Emils pappa och Emils mamma och Lina. Jo, en del fick komma ut och ha roligt. Men nu vet jag två som kommer sättande efter så att det bara piper om öronen, sa Emil. Och det är du och jag, Jullan. Och så blev det. Emil satte grimma på märren och ledde ut henne ur hagen. Det är inget att ängslas för, sa han till Jullan. Alfred blir glad när jag kommer och du kan säkert hitta någon annan gammal snäll märr och sitta och gnägga med ifall du inte orkar leva loppan så mycket. Han makade Jullan in till grinden för han behövde något att kliva på när han skulle upp på hästryggen. Nog var han knepig den pojken.
Nu bara av sig en vill halligdagen, halligdagen. Vi säger adjö till Krösa Maja när vi kommer hem. Så skumpade Jullan iväg för backarna med Emil och han satt där så rak och så morsk med bössan framför sig. Och bössan måste med till Hultsfred. För om nu Alfred skulle vara soldat så tänkte Emil vara det också. Alfred hade gevär, Emil hade bössa. Det var nästan samma sak, soldater båda två. Och så skulle det vara, ville Emil. Jullan var gammal, det gick inte fort när hon kom skumpande. Och för att hon inte skulle tappa sugen helt och hållet sjöng Emil för henne på renaste småländska. Mimer ho lunker fälle med fast ho så knägar benträ. Vad hjälper det? Mi bysse och mig kan ho väl dra. Traver det gör ho temligt bra på jämner väg. Och hur nu Jullan skumpade och lunkade och travade så kom de till sist till Hultsfreds slätt, både hon och Emil. Tjo, skrek Emil, nu ska vi leva loppan! Men sedan teg han och spärrade upp ögonen. Nog visste han att det fanns mycket folk i världen, men inte att hela högen hade skakat ihop sig just på Hultsfreds slätt. Aldrig hade han sett så många människor. De stod i tusenvis runt hela den stora slätten och på en plätt i mitten höll soldaterna och övade sig och dänga upp geväret på axeln och göra höger om och vänster om och sånt där som soldater gör. En tjock arg liten gubbe red omkring på en häst och väsnade så skrek åt soldaterna vad de skulle göra och de lät honom hållas och gjorde utan vidare som han ville. Det tyckte Emil var konstigt. Är det inte Alfred som bestämmer här, frågade han ett par bondpojkar i närheten. Men de bara tittade på soldaterna och svarade inte. Emil tyckte också att det var roligt att se soldater dänga upp gevär på axeln, fast inte hur länge som helst. Och nu ville han först och främst ta tag i Alfred, det var därför han hade kommit hit. Men alla soldaterna hade blå uniformer och såg likadana ut. Att hitta Alfred mitt i den skocken var inte det lättaste. Åja, vänta bara tills Alfred får se mig, sa Emil till Jullan. Då kommer han tjoande och sen kan den där arga gubben dänga med geväret själv bäst han vill. Och för att Alfred skulle få syn på honom red Emil fram inför alla soldaterna och höjtade det värsta han kunde. Var är du Alfred? Kom fram så kan vi leva loppan. Ser du inte att det är jag? Jo, nog såg Alfred att det var Emil som hade kommit. Emil med sin mysse och sin bysse och sin gamla mär. Men Alfred stod mitt i soldatskocken och togs inte kliva fram bara för den där tjocka, arga lilla gubben som skrek och väsnade så bestämde hela tiden. Istället kom den tjocka, arga lilla gubben ridande fram till Emil och sa riktigt snällt: Hur är det fatt, min gosse? Har du kommit bort från mamma och pappa? Det var det dummaste Emil hade hört på länge. Jag har väl inte kommit bort, sa han. Jag är ju här. Om det är någon som har kommit bort så är det mamma och pappa. Och det hade han alldeles rätt i, Emil. Små barn kunde komma bort på Hultsfreds slätt, hade hans mamma sagt. Men nu stod hon minsann själv mitt i den värsta folkträngseln tillsammans med Emils pappa och Lina. Och de kände sig så bortkomna alla tre, för ingen av dem kunde röra sig ur fläcken. Fast de såg Emil, det gjorde de. Visst såg de när han kom där med sin mysse och sin bysse och sin gamla mär. Och Emils pappa sa, nu drar det ihop sig till en ny trägubbe för Emil. Det gör det, sa Emils mamma. Men hur ska vi få tag i honom? Ja, det var just det. Om du någon gång har varit på en sån där fest som den på Hultsfreds slätt, då förstår du vilken villervalla där var. Så fort soldaterna slutade öva sig och marscherade bort blev hela stora slätten på en gång proppande full med människor. Det var en röra som man knappt kunde hitta sig själv, mycket mindre Emil. Det var inte bara Emils mamma och pappa som ville ha tag i honom, Alfred också, för han var ledig nu och skulle inte öva mera. Nu ville han vara tillsammans med Emil och ha roligt. Men det gick helt enkelt inte att hitta någon i folkskocken på Hultsfreds slätt.
Nästan alla som var där gick omkring och letade efter någon. Alfred letade efter Emil och Emil efter Alfred, Emils mamma efter Emil, Lina efter Alfred och Emils pappa efter Emils mamma. Jo, för hon var riktigt bortkommen ett slag och Emils pappa fick leta i 2 timmar innan han äntligen hittade henne fastklämd och förtvivlad mellan ett par breda storgubbar från Vimmerby. Men Emil hittade ingen och ingen hittade Emil. Då förstod han att han måste börja leva loppan alldeles själv om det skulle bli något av. Fast innan han kunde sätta igång måste han ordna så att Jullan fick någon gammal snäll mär och gnägga med under tiden, där han ju nästan lovat henne. Nu hittade Emil ingen gammal mär åt Jullan. Men han hittade Markus och det var mycket bättre. Markus stod då åt hö fastbunden vid ett träd borta i skogsbrynet. Och alldeles intill stod katthultarnas egen gamla vagn som Emil så väl kände igen. Jullan blev glad när hon träffade Markus. Det syntes. Emil band henne vid samma träd och hämtade en binge hö ur vagnen. Det hade man alltid med sig åt hästarna på den tiden. Jullan började genast mumsa och då kände Emil att han också var hungrig. Fast hö äter jag inte i första taget, sa Emil. Och det skulle väl inte behövas heller. Det fanns fullt med motstånd på slätten där man kunde köpa sig smörgåsar och korv och bullar och kakor hur mycket som helst. Om man hade pengar. Och där fanns fullt med roliga saker för den som ville leva loppan. Cirkus och dansbana och tivoli med karusell och andra roligheter. Tänk, där fanns en svärdslukare som kunde sluka svärd och en eldslukare som kunde sluka eld och så en präktig dam med helskägg som inte kunde sluka någonting alls mer än kaffe och bullar en gång i timmen. Det blev hon förstås inte rik på, men som tur var hade hon sitt skägg. Det visade hon för pengar och tjänade riktigt bra. Allting kostade pengar på Hultsfreds slätt. Och Emil hade inga pengar. Istället var han en liten knepig gosse, som jag ju redan har sagt. Han ville ju se så mycket som möjligt och han började med cirkusen, eftersom det var det lättaste. Det var bara att kliva upp på en låda på baksidan av tältet och kika in genom ett hål i tältduken. Men Emil skrattade så förskräckligt åt Pelle Jönsson som sprang omkring och gjorde sig rolig där inne, så han ramlade ner från lådan med ett brak och slog skallen i en sten. Då struntade han i cirkusen. Förresten var han hungrig, värre än förut. Det går inte att leva loppan utan mat, sa Emil. Och jag får ingen mat utan pengar, så nu måste jag fundera. Men han hade ju märkt att man kunde tjäna pengar på många olika vis där på slätten. Och då måste det väl finnas något sätt för honom också. Eld och svärd kunde han inte sluka. Skägg, det hade han inget. Vad skulle han göra? Emil stod stilla och funderade. Då såg han att det satt en stackars gammal blind gubbe på en låda mitt i folkhopen. Han sjöng de sorgligaste visor och det lät jämmerligt, men det fick han pengar för. Han hade lagt sin hatt på marken bredvid sig och snälla människor kastade småslantar i den hela tiden. Det där kan jag också, tänkte Emil. Och som tur är har jag min mysse med mig. Han la mössan på marken framför sig och så ställde han sig och sjunga Mimer och Lunkerfälle med för vem som ville höra på. Det blev genast folk omkring honom. Åh, en sån rar liten gosse, sa de. Han är nog mycket fattig eftersom han står här och sjunger för pengar. Det fanns många fattiga barn på den tiden som inte hade någon mat. Och nu kom det fram en vänlig tant till Emil och frågade: min lille vän, har du fått något att äta idag? Ja, men bara hö, sa Emil. Då tyckte de allesammans innerligt synd om honom. En snäll liten bonde från Vena fick tårar i ögonen. Han grät över det stackars fattiga barnet som stod där så ensamt och hade så vackert ulligt hår. Alla började kasta 2-öringar och 5-öringar och 10-öringar i Emils mysse. Den lilla snälla bonden från Vena håller också fram en 2-öring ur byxfickan. Men han ångrade sig innan det var för sent och stoppade ner den igen.
Och så viskade han till Emil: om du kommer med mig bort till min vagn så kan du få lite mera hö. Men Emil var ju rik nu och hade mössan full med pengar. Han gick istället och köpte sig ett helt lass med smörgåsar och bullar och kakor och saft. När han hade satt i sig allt sammans åkte han karusell 42 gånger för 4 kronor och 20 öre. Emil hade aldrig åkt karusell förut. Han visste inte att det fanns något så roligt i världen. Nu lever jag nog loppan i alla fall, tänkte han, där han får runt i karusellen så att det ulliga håret blåste om honom. Mycket roligt har jag haft i mina dagar, men aldrig maken. Sedan tittade han på svärdslukaren och på eldslukaren och på skäggiga damen. Och efter den persen hade han bara 2 öre kvar. Jag kan väl sjunga en ny liten stump och få min mysse full igen, tänkte Emil. Alla människor är ju så snälla här. Men då kände han att han var trött. Han ville inte sjunga mera och han ville inte ha några pengar. Så han gav den blinde gubben 2-öringen. Sedan lodade han omkring lite och letade efter Alfred. Om Emil trodde att alla människorna var snälla så trodde han fel. Det fanns allt en och annan som var elak också och som hade kommit till Hultsfredsslätt den dagen. På den tiden härjade en ryslig tjuv i de här trakterna. Sparven kallades han. Honom var de rädda för i hela Småland. Det stod mycket om hans bravader både i Smålandstidningen och Hultsfredsposten. Överallt på fester och marknader och andra ställen där det var folk och pengar i farten, där kunde man vara säker på att sparven skulle dyka upp och börja stjäla allt vad han orkade. För att ingen skulle känna igen honom hade han olika skägg och mustascher på sig varje gång. Nu hade han kommit till Hultsfredsslätt den här dagen och smög omkring överallt i svart slokhatt och svarta mustascher för att se vad han skulle stjäla. Ingen visste att det var sparven som smög där, annars skulle de nog ha blivit bra rädda allsammans. Men om sparven hade varit klok så hade han inte kommit till Hultsfredsslätt samma dag som Emil i Lönneberga var där med sin bysse. För gissa vad som hände. Där gick Emil och lodade helt stilla och letade efter Alfred. Då kom han förbi skäggiga damens tält och genom öppningen såg han att hon satt där inne och räknade pengar. Hon ville väl se hur mycket hon hade fått ihop på sitt skägg under en enda välsignad söndag i Hultsfrö. Det var nog inte så lite, för hon myste och strök sig belåtet över skägget. Så fick hon syn på Emil. Kom in du lilla gosse, ropade hon. Du får titta på mitt skägg alldeles gratis för du ser så snäll ut. Emil hade ju för all del sett det där skägget förut, men han ville inte säga nej när han blev bjuden. Och eftersom det var alldeles gratis så klev han in i tältet med sin mysse och sin bysse och tittade på den skäggiga damen för ungefär 25 öre. Hur får man ett sånt vackert skägg, frågade han artigt. Men den skäggiga damen hann aldrig svara, för i samma stund hördes en hemsk röst som väste: ge mig pengarna genast, annars sliter jag skägget av dig. Det var sparven. Han hade smugit in i tältet utan att de märkte det. Den skäggiga damen blev vit i ansiktet, utom där hon hade skägg förstås. Den stackaren, hon skulle just lämna ifrån sig alla sina pengar till sparven, men då viskade Emil: ta mig bysse! Och den skäggiga damen tog bössan som Emil så påpassligt stack till henne. Det var ganska mörkt i tältet. Man kunde inte se så noga. Den skäggiga damen trodde att det var en riktig bössa, en som gick att skjuta med. Och det bästa av allt, sparven trodde det också. Upp med händerna, annars så smäller det, skrek den skäggiga damen. Och då blev sparven vit i ansiktet och stack upp armarna i vädret, och där stod han och darrade medan den skäggiga damen skrek på polis så att det hördes över hela Hultsfredsslätt. Polisen kom. Och sedan såg man aldrig mer sparven i Hultsfrö eller någon annanstans. Och det blev slut på allt skälande i Småland. Jo, så kan det gå.
Den skäggiga damen fick mycket beröm, både i Smålandstidningen och Hultsfredsposten, för att hon hade fångat sparven. Men ingen skrev ett ord om Emil och hans bysse, därför tycker jag det är på tiden att någon talar om hur det verkligen gick till. Det var allt tur att jag tog med mig både min mysse och min bysse till Hultsfred, tänkte Emil när poliserna hade gått till finkan med sparven. Du är en duktig liten gosse, sa den skäggiga damen. Därför får du också titta på mitt skägg så mycket du vill, alldeles gratis. Men Emil var trött. Han ville inte se något skägg och inte leva loppan eller någonting. Han ville bara sova. För nu började det bli kväll på Hultsfredslätt. Tänk, hela långa dagen hade gått och han hade inte hittat Alfred. Emils pappa och Emils mamma och Lina var också trötta. De hade letat och letat efter Emil och Lina hade letat och letat efter Alfred. Nu orkade ingen av dem leta mer. Åh, mina fötter, sa Emils mamma. Och Emils pappa nickade bistert. Jo, det är roligt med såna här fester, sa han. Kom, vi far hem till Katthult. Det är inget annat att göra. Och de släpade sig bort mot skogsbrynet för att spänna för hästen och komma iväg. Då såg de Jullan stå där vid samma träd som Markus och tugga på sitt hö. Emils mamma började gråta. Åh, var är min lilla Emil, sa hon. Men Lina knyckte på nacken. Han gör aldrig annat än hyss, den pojken. Han är en riktig illbatting, sa Lina. Då hörde de någon komma springande, en som var ganska anfödd. Det var Alfred. Var är Emil, sa han. Jag har letat efter honom hela dagen. Jag bryr mig inte om var han är, sa Lina. Sedan klev hon upp i skjutsen för att fara hem. Och tänk, då trampade hon på Emil. Det fanns lite hö kvar i vagnen och i det höet låg Emil och sov. Men han vaknade till när Lina klev på honom. Han såg vem som hade kommit och vem som stod där i sin blå uniform och var så anfödd. Då fick Emil upp en arm och tog Alfred om halsen. Ja, så där är du, Alfred, sa han. Sedan somnade han igen. Och sedan for katthultarna hem till Katthult. Markus fick dra. Jullan skumpade efter bunden vid vagnen. Emil vaknade ibland och såg den mörka skogen och den ljusa sommarhimlen. Och han kände att det luktade hö och häst och natt. Och hörde hovarna klampa och vagnshjulen knirka. Men för övrigt sov han hela vägen och drömde att Alfred snart skulle komma hem. Till Katthult och till Emil. Och det skulle han ju också.